Jo, tjena inget, välkommen tillbaka till en ny vlogg. Vlogg nummer 35. Idag är det lördag den 15 augusti. Och jag ska iväg på lite liten flygtur. Jag är packad och redo. Väntar på min taxi som ska ta mig till flygplatsen. Ska jag hem och hälsa på familjen och vännerna i Västerås, tänkte jag. Så ni får hänga med på resan. Det blir väl lite snabba inklippsbilder och sen så får vi en uppdatering från mig i framtiden lite senare. Jo, update. Jag sitter här på flygplatsen. Checkat in mina grejer. Ser man mig någonting? Hallå? Vart är jag? Här är jag. Så jag sitter och väntar vid gaten. Ska in... nej. Jag har varit och köpt lite läsk och vatten till flygresan. Det är inte direkt flyg utan mellanlandar i Amsterdam. Så jag måste byta där. Bytet är en timme. Så jag hoppas att jag hinner. Det var jättedåligt utbud på mat, så jag kanske kommer gå lite hungrig. Vi får se om jag lyckas hitta något att äta på, antingen på flygplanet eller på flygplatsen i Amsterdam. Klockan är nu... Vad är den? Ska vi se. Klockan är 14.48. Och flyget går 15.35, så typ 45 minuter. Det är inte så mycket folk vid gaten. Det går flygvärdinna bakom mig. Här är ett flygplan. Det är inte Ryanair jag ska åka med, utan det är ett företag som heter KLM. Som är något så här nederländskt flygbolag. Så ja, vi ses senare helt enkelt. Jo, tjena. Jag är i Amsterdam. Jag har precis landat. Mitt flyg till Stockholm är lite försenat, vilket är tråkigt, men det var bara en halvtimme. Så jag har 2 timmar på flygplatsen. Så jag köpte lite mat. Någon salami, ost, sandwich. Sandwich, toast. Lite cola, bra middag. Så jag skulle sitta här och softa, lyssna på lite podcast eller någonting. Jag filmade ingenting från flyget för att jag satt mellan två människor. Det kändes konstigt att dra upp kameran och filma över någon, så... Men nästa flyg till Stockholm har jag fönsterplats. Så det kanske blir lite fina flygbilder, kommer jag hoppas. Så jag sitter här nu, ska äta lite, säga hej så länge, så ses vi när vi ska på flyget sen. Filmar nu eller? Nu står jag här utanför mamma. Pappa skjutsar hem mig. Ska vi se om de är vakna fortfarande. Se om det kommer någon att öppna. Är de vakna? Nu springer de. Hej, hej mamma! Hej!
Hej Mille! Hej Alex! Ja, har ni saknat mig? Äntligen! Ja. Välkommen tillbaks! Tack! Efter 10 månader. Ja, men god morgon. Idag är det söndag. Jag har precis vaknat. Så jag ska äta lite frukost. Jag ska gå och hälsa på familjen. Säga god morgon. Jag måste visa att jag fick massa presenter från mamma. Kolla. Finns det något bättre än svenskt godis eller? Det är fan... Det är inte riktigt samma kvalitet på godis i Portugal kan jag ju säga. Så det här är riktigt fina grejer. Så jag fick lite godis, en bok, salt och pinnar, kortlek. Mycket bra grejer. Jag tänkte att vi ska gå ut och säga hej, se vad de andra håller på med. Good morning. Good morning. Jag ska side-laga. Vad ska du laga för gott side? Det är första dagen så Alexander här. Och jag ska laga till honom persiska omelett. Mm-hmm. Med ägg och tomat och speciell kryddor. Smarrigt. Så vi får se. Det är jättegott. Så vi borde göra en steka små först. Så blir det godare med små. Ja. Nu har vi stekat tomaten. Och jag brukar använda salt och vitlök från början. Och sen efter när vi ska steka äggen så använder jag stark rotpeppar med paprika. Så, gott. Ja, det är gott. Nu ska börja med äggen. Så, och tredje, fjärde. Nej! Var det kokt? Det är kokt! Redan! Så, vi tar en. Så. Då vi tar lite paprika. Och sen lite stark svartpeppar. Så, det räcker. Så nu har vi landat lite. Kolla vad fint det är mamma dukat här. Smarrigt. Ja? Yes. Ska vi äta frukost? Ute. Vad ska vi göra sen mamma? Sen ska vi åka till Johannesberg och bada. Mhm. Och Alexander ska träffa sin andra syster och sin morbror och sina kusiner. Mm-hmm. Vad roligt. Ja. Nu filmar så här. Så det taggar vi till. Så vi äter frukost och sen ska vi åka och bada. Det taggar vi till. Bromma. Det taggar vi till. Det är en härlig sommardag i juni, eller vad säger du med det? I augusti. Ja, det är väldigt härligt. Det är varmt och skönt, det är typ, vad är det, 27 eller 28 grader. Varmt och skönt. Nu ska vi åka till stranden. Är du redo? Let's go to the beach. Så nu väntar vi på mamma och Said. Ska vi åka iväg sen? Och överraska Henrik? Nu kommer vi Henrik, passa dig. Ska vi överraska dig. Så vi ses sen på stranden. Landa. Där är hon. Hallå, hallå. Hallå, Landa. Hur är läget då, lilla syster? Va? Hur är läget då? Ja, har du saknat mig, Landa? Ja. Ja, saknat dig också. Landa. Alla är hemma nu. Ja.
Ja, du har inte med dig handduk eller någonting du? Nej. Jag trodde ni skulle ha det. Nu är vi redo familjen. Ska vi åka iväg? Nu ska vi gå och bada. Solstolen eller? Matväskan med. Matväskan är med. Vad bra. Vad bra. Vad är solstolen då? Nej. Nej, det går bra. Det går bra. Hej familjen. Hallå. Hej. Hej. Ska vi gå och bada? Här har vi äventyrsgolf. Äventyrsgolf. Golf. Ska vi spela lite golf då? Jajamän. Jajamän. Jag var faktiskt i en minigolf på, vad heter det? I Hallstahammar? Ja, Skansebadet. Alltså det är mycket finare än Järneberget. Vann du? Ja, jag vann! Vann du? Jag fick hole in one på den sista. Oj, duktig. Ja, men när vi körde med pappa på Järneberget vann hon inte. Vann hon inte. Oliver fick hole in one. Ja. Åh, vet ni något jag saknat? Kebabpizza. Det finns inte i Portugal. Nej, det finns inte i Portugal. Kebabpizza. Nej, det går bra. Så det ska jag äta sen. Ska du äta sen? Ja. Kebabpizza. Och svenskt godis. Och snus kan vi inte heller köpa. Så jag har beställt massa snus hem till mamma som jag ska få sen. Kommer imorgon. Vad finns det mer i landet? Vad är det mer man kan sakna i Sverige? Sakna familjen. Är det kallt med det? Ja, det är iskallt. Nej. Åh, herregud. Det här var det lite. Nej, gud vad kallt. Ni är maxan också. Åh, vad skönt. Det är jättekallt. Åh, gud. Åh, gud. Det är iskallt, eller? Är det iskallt? Doppa dig! Ska jag doppa mig? Med kameran och allt. Filma så här. Filma så här. Kallt va? Nu filmar så här med. Åh, gud vad kallt det var. Så. Då badar vi. Plask. Vad fult vattnet ser ut. Och det är helt grönt. Annat är det i Portugal, vet du. Är det varmt och skönt? Ska vi hålla på kameran utan att den blir helt förstörd? Vi ställer kameran här. Ska vi bada med det? Jag doppar sig då. Kolla. Jag har redan doppat mig. Oh my god, vad kallt det är. Det är varmt och skönt här. Nej, här kommer solen sen. Här kommer solen. Här var det varmt. Här var det också varmt. Det är lite väl grunt alltså. Man bara ställer sig upp till honom. Hur är läget med er då? Mina fina följare. Har ni badat något i sommar? Kommer dina vänner från Portugal se det här? Ja. Har ni badat något i Sverige? Vi? Nej, mina följare. Mina följare. Följare? Har du badat något i Sverige? Ja. Mycket? Det här är inte mitt första dag. Nej, inte mycket. Det är ju augusti, så jag hoppas att du har badat någon gång. Ja, det har jag. Jag har gjort det. Ja. Har du filmat på dem? Jag filmar dem. Ja, på ankorna. Eller yes, eller vad det är. Jag måste torka mina händer. Här var det lite varmare. Kan jag inte filma. Ta i kameran. Blöta händer. Okej. Okay. Och sola dem lite först. Sola händerna lite så att de blir så torra. Eller hur? Vänta. Jag stoppar in mina kick. Nej, pappa. Här får jag den skriva. Här finns det vatten. Okej, nu sitter jag och gömmer mig i skogen. Här är skogen. Hej skogen. Ska vi överraska Henrik, så han är på väg tillbaka nu. Det är min morbror. Morbror Henrik. Så han är på väg hit, han har precis slutat jobbet. Så jag sitter och spanar lite på där familjen sitter. Ska vi se när han kommer. Ska se, de sitter här borta. Där borta. Så jag ska hålla utkik på när han kommer sen. Och sen så ska jag gå dit och överraska honom, för han vet inte att jag är i Sverige. Se hans reaktioner. Update, jag har suttit här i typ 5 minuter nu.
Han verkar vara långsam. Så jag sitter kvar här tills han anländer. Ses snart. Jag tycker att jag ser en låda borta. I svart linne. Så jag ska gå och överraska dem nu. Se hur de reagerar. Ställ mig så. Se om han känner igen mig. Tror ni han känner igen mig? Ska se om han vänder sig om. Oliver får titta på. Eller hur? Behöver du hjälp henne? Nej! Va? Vad fan? Vad är du? Vad är du här? Jag kom hit igår. Va? Var har du varit? Jag kom hit igår, jag väntade upp i skogen på dig. Men gud! Nej, för fan vad roligt, Alex. Nu ska vi in i hissen. Åh, vad han låter. Kom. Ska vi högst upp? Nej, nästan. Våning 6. Ska vi... Ska vi säga hej till Melanie och Olfer, mina små syskon och pappa också. Jag vet inte, vet de att jag kommer nu? Jag tror det. Ja. Jag har inte sett dem heller på 10 månader, så det ska bli kul. Se hur stora de har blivit. De är... Det här måste vi med. Jolanda är bakom kameran, filmar jag själv i spegeln. Jolanda, kameraflicka. Okej, du får ju knacka på den. Så nu ska vi, vilken dörr är det? Här, vänster. Vänster, här. Ding ding. Alex! Ja, Melanie! Hej! Och jag har saknat dig. Ja, saknat dig. Har du saknat mig? Mm. Var tror du din lille bror då? Kom in vet jag, ska vi säga hej till honom? Åh, vad fint var det. Mm, visst. Just det, jag har en present till dig. En present till mig? Det kommer spillas glitter överallt, så jag med... Eller... This is amazing friendship and... Men du filmade det där, Alex. Sluta. Var ska vi nu då, Landa? Ja, nu ska några grabbar hämta oss. Ja, det är boys. Vad trevligt. Är det 0 eller 1? En 3. Så nu ska vi bli upphämtade av boysen. Ludde, Noah och Simon. Shoutout, Simon, Ludde, Noah. Då ska vi... ja. Ska vi åka hem till mamma. Nu har jag fått den här fina presenten av Melanie. Vad tycker du, Oliver? Landa. Oliver. Jo, men Oliver tycker att den var superfin. Superfin. Sätt upp den på någonting. Rama in den. Ska du öppna eller? Nu får vi inte komma in. Boysen! Var ni Ludde då? Tjena! Simon, säg hej till vloggen. Tjena, tjena! Party.